I några tidigare videor har jag gått igenom hur elektronkonfiguration för olika ämnen ser ut och hur det periodiska systemet är uppbyggt. Jag har också som kortast nämnt några stycken olika grupper i det periodiska systemet och nu har det blivit dags att lära sig lite mer om de här olika grupperna och om ämnena i dem. Allra först börjar vi med ädelgaserna. Och ädelgaserna, de hittar vi här längst till höger i det periodiska systemet. Och det är helium, neon, argon, krypton, xenon och radon. Och jag vill faktiskt att du ska lära dig de här utantill i ordning. Allra först helium, och så är det neon, sen har vi argon, krypton, xenon och allra sist radon. Ädelgaserna, de kännetecknas förstås utav att de har ädelgasstruktur och det innebär att de har ett fullt yttersta skal. Kommer ni nog ihåg vad det innebär att de har ett fullt yttersta skal? Ja, för helium så innebär det att den har två stycken valenselektroner och det är för att helium har bara ett elektronskal, nämligen K-skalet, och där får det bara plats två stycken elektroner. Så helium har två valenselektroner. Alla de andra här, neon, argon, krypton, xenon och radon, de har åtta stycken valenselektroner. Och även om de har flera skal än K och L-skalen så får det bara plats åtta stycken i det som är det yttersta skalet. Och om du behöver en repetition för att förstå det så föreslår jag att du tittar på videon som jag länkar till här. Så fullt yttersta skal, det innebär att det är extra stabilt. I kemiska reaktioner så är det ofta så att atomer byter elektroner med varandra. Men den som har ett fullt yttersta skal har inte någon särskild lust att byta elektroner med någon alls egentligen. Och håller sig därför utan att reagera med någon annan. Och det innebär att ädelgaserna är inerta. Det vill säga reaktionströga. De har ett fullt yttersta skal, det är extra stabilt och därför har de inte lust att reagera med något annat ämne alls. De är alltså inerta. Och det betyder också att ädelgaserna, de påträffar man oftast i naturen i ren eller ädel form. Ja, och det är därför de heter ädelgaser. Några gemensamma egenskaper för ädelgaserna, det är just det att de är inerta. De är också färg- och luktlösa och det är av samma anledning att de luktar ingenting för de reagerar inte med någonting i våra näsa och de är inte farliga för oss heller, inte giftiga. De har mycket låga smältpunkter. Och det utnyttjas bland annat för helium till exempel. När man har några användningsområden så kan man använda helium som kylmedel. Flytande helium har en temperatur på minus 269 grader Celsius och det är ju bara några grader över absoluta nollpunkten, så är på minus 273 grader Celsius. Helium, kanske du känner till, kan man använda för lite fånigheter också. Idrottsprogrammet äger vi av Öran Larsson. Mitt hår är snyggt, jag är så sär. Skön atmosfär. Det är här det händer. Kula killar. Valmöjligheterna är enorma. Välkommen till Polhem. Ja, att man får en sån lustig röst när man andas in helium, det beror på att heliumgasen är mycket lättare än luft och det gör att ljudvågorna färdas fortare i den och ja, då blir rösten lite Kalle Anka-aktig också. Och det kan man faktiskt använda helium till. Och så kan man också använda helium i ballonger förstås och det ser ju trevligt ut. Neon nu då? Ja, neon används framförallt i lampor, så kallade neonlampor då. Man ser neonljus i stadens gator och torg så här. Argon har också några särskilda användningsområden. Man använder det faktiskt vid svetsning
Och man blandar det då med svetsgasen, och det förhindrar att luftens syre reagerar med metallen som man håller på att svetsa, utan metallen bara smälter då. Och så används argon också i glödlampor. Där har man, inuti glödlampan har man en atmosfär med argon och kvävgas, och det förhindrar att glödtråden brinner upp.